Que nu skal jeg skabe kaos for dig. Ej, jeg har lidt smoke. Hvad er det så? Fylla bara babang. Han bara kurr. Bara, ja, igår i julen, där är det tryggast. När det är vitt att spela mot Rolf Attack så kan det stämma det. Mm? Det är bara endast så mycket jorde. Nej, jag syns jag hört att Mark tryckte på vote-knappen. Jag hörte det, det var bara sån... Tryck så fort man går. Nej, du är så hackad att du trycker. Oj, jag tror vi är en fjärde spelare i gruppen. Jag kan han vill. Ja. Ja, men han är ju synlig när han har klullas. Oj, oj, oj. Vad du? Den fjärde personen är ju synlig. Lullan G-Mark. Kom ut då, då är det med sin synlig mångsling. Op 4 drone has located the biohazard container. Enemy scan incoming, starting the clock. Det var din usynliga människa. Eller... Nej, det är en Daniel. Han gömmer sig. Ja. Tillföljlig, typisk Daniel. Så är det halvsikert om oss. Så, ah. Tog jag en vartfall. Jag glömde gå. Nej! Åh! Oh! Jag var till och... Ja, hä? Där är dritmånga på... Ja, sörvägen. Sörvägen. They've ceased attempting to secure the container. Där är Claymore. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Ja. Ja, ja. Altså, du får ikke... Du får ikke sånn en vinn og en halv, liksom, av at du nesten tok deg. Nei? Nei? Altså, jeg er lei av at du tar alle. Ja. Spesielt når det er alle andre du, liksom. Nei. Jeg er bare glad... Nei, Disse der når det er faktisk bekreftet på at han var kikker deg. Find the biohazard container location. Ja. Oi. Daniel. Nei.
Det er derfor du ikke ser han på PlayStation, liksom. Ja, han er ikke på PlayStation, han er bare borten av Mark. Ok, det er en fyr. Ja, han spiller Flappy Bird. Det er en fyr, ja. Hei, det er Marcus. Ser du? 10 seconds to insertion. Nei, nei. 5 seconds before insertion. Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Ja, det er bevist, Mark, ok? Nei, jeg er bare glad for at dere tar alt sammen, for jeg dør noe hele tiden. Jeg har ikke fått det eneste killet nå. Jeg er bare glad for at du er gay. Jeg er bare glad for at du er... Nei! Mark, nå visste jeg akkurat en kill på grunn av at du snakket, så er det. Jeg må da ta noen å skilte på. Ikke bare meg. Jeg fyrer av ganske masse. Mottatt mot annet, ja. Hva... Fra taket. Jeg vet ikke helt hvor det går. Jeg kommer til det. Si opp veggen. Du skal bare du sparke. Ja. Jeg kommer bort til deg nå. Åja. Der er en, så hvor er skjedd fra? Han ene som hang ved siden av deg, han ble skutt, tror jeg. Ok, ja. Mark, går du med en Rolf? Jeg prøver å dekke gangen så masse som mulig. Ok, jeg kommer nå. Pass på nede du, Mark. Hvis vi blir spottet mot hva? Sjekk for black guy. Ok, nice. Ok. Ok. Det er folk her borte. Nei, rykk tilbake. Gi noen å dekke, Mark. Dekk der borte. Så jeg prøver hvis det kommer noen i god tid. Gå litt lenger frem. Her er en fyr. Rett til høyre. Åja. Dra av. Jeg elsker at det er, hvis det er en fyr rett ved siden av meg, så sier du sånn dritlavt. Og hvis det er en drone som blir tatt, liksom, da roper og hyler. Hæ? Oi. Rett med Mark. Han er ute, han er ikke på rommet. Hvordan? Åja. Hæ? Hvordan tok de med hagler her nå, med dine lille? Wow. Du ser ikke å kikke folk egentlig. Nei, jeg har litt lyst til å kikke deg selv, Mark. Jeg bare, ja, pass på gangen der borte da. Og så sto jeg rett ved siden av dette lille rommet og bare, ja, der er en til høyre der borte. Og da mente du en meter vekk fra meg. Men, jeg skal la det gå nå, Mark, kanskje. Det kan hende det er teamkillere. Jeg får se om det er greia å holde det tilbake.
På vägen igen. Down the road again. We need to protect the biohazard container. I will see a plan, but I just can't wait to get on the road again. Op 4 drone located the biohazard container. Vägen. Träng to vägen. Down in 5 seconds. Down grav ganska starkt ifrån sur på det. Så jag tänker så bra. Beskytter den lite. Ja. Jag tänker kanske öppna upp takluke klart och hoppa ner liksom. Okej, jag tror att jag inte har kommit... Ja. Mark, gillar du att lukka en vindu rätt, please? Då blir jag så himla bomb. Åh, rätt för sidan av det. Åh, jag får inte, ja. Ja, allt jag hörte, det var bara... Vad vinner du mitt? Ja, livet via rundköring, Mark. Skriv den boken. Stop the hostiles from securing the container. Svart, eller? Further access to the biohazard container. Just securing the biohazard container. One friendly operator remaining. Protect the biohazard container. Mission failed. All friendlies were eliminated. Lite rann mark, ska inte lägga skylda på någon, men det är allt för dåligt. Av dig. Mår du? Okej. Men alltså, jag ska inte ge skylda till någon, jag säger att det är din skyld. Men det är allt för dåligt spilt av dig. Men annars bra jobbat då. Det har det varit vanligt. Kanske? Det har det varit vanligt. Det har det varit i vanlig. Det har varit i vanlig. Ja. Det har alltid varit. Det har varit i vanlig. Ej har alltid varit det, eller du? Ej. Ah, ja, du, okej. Okay. Ja, men då så. Då är vi eniga då. Kom du norsk? Shots fired. Ja, alltså, ej kan norsk, men de förstår lite. Vad. Jag hörde liksom det sista ordet, men det andra 6000 så då det för jag skönt inte. Du har blivit skicklig fräck du Mark, jag känner att du får det för en gång. Jag känner ingen så jag är så fräck som dig alltså. Varför inte mig? Du pratar.